mina damer och herrar. Året var 1919. Då min morfar Lars Bergström ifrån Ytterhavra i Bjuråker köpte en tändkulemotor. Och det kanske var för att förbättra levnadsvillkoren för sin familj som han skaffade den här tändkulemotorn, så att han kunde åka och runt i gårdarna och kapa ve och hyvla takspån och tröska och så vidare. Blocket till den här motorn som står där borta, det göts på Sjölins smide i Hudiksvall. Sjölins verkstäder, som det då hette, eller Sjölins verkstad. Det gjuteriet, det låg precis här där vi står nu. Jag heter Morgan Persson och jag är VD här på Monitor. Och återigen, jag vill hälsa er hjärtligt välkommen till vårat öppet hus, som vi kallar det för. Det här är alltså ingen officiell invigning, för det var ju nämligen så att vi flyttade in här i november. Och sen är det inte riktigt klart heller, för vi ska bygga ett nytt parkeringsdäck här och parkeringsgarage där under. På invigningar så brukar man normalt sett klippa band. Men inte idag, eftersom det inte är någon invigning. Men istället så tänkte jag då starta morfars tändkulemotor, som är tillbaka här efter 100 år på den plats där den en gång tillverkas. Jag vill nämna, dagen till ära, så har jag en person som var med och körde den här motorn. Min morbror Erik Bergström. Vart har vi Erik någonstans? Han står här. Och alldeles närmast motorn. En applåd. När han var liten grabb så åkte han runt och tröska och kapa ve och allt möjligt och fick hjälpa till då. Naturligtvis, som ofta barn fick göra på den tiden. Det har runnit en hel del vatten under broarna, som man brukar säga, sedan 1919, alltså 100 år sedan. Och vi har fått uppleva en fantastisk industriell utveckling. Och just nu så står jag i en Hudik Taigon. Jag tror det uttalas Taigon. Lasse, säger man Taigon? Lasse jobbar på Hudik. Man säger Taigon. Och det här är en elhybrid. Så när jag åkte upp i skopan här, så det var, som jag sa, så var det ju via batterier jag kom upp. Skopan, det är en Hudik, men den här tiltrotatorn, den är tillverkad i Ilsbo, den på SMP Ilsbo. Är det någon som är från Ilsbo som känner till dem? Jag vill på det här sättet knyta an industrihistorien till våra förfäders historia och leverne. Och jag gör det nu genom att dra igång morfars tändkulemotor. Hugo, en kula röj! Nu går den!